Det här är en antenn som vi kallar GKA01, och GKA01 är en bladformad antenn, så den har en väldigt tunn profil. Den här antennen fungerar för 3G och 4G, och fördelen med den här antennen är att den är vattentät och samtidigt att den bjuder på en rad olika möjligheter att sätta fast den här antennen. Den har som standard sugproppar på baksidan, och det gör att man kan sätta den på en glasyta, till exempel ett fönster, en instrumentbräda eller liknande i ett fordon. Och fördelen är att man inte behöver göra något hål i chassit, och man kan flytta runt utrustningen mellan olika fordon. Man kan också sätta fast den här antennen med till exempel dubbelhäftande tejp eller med buntband genom de här hålen om man inte vill skruva fast den. Det viktiga är att man inte fäster antennen mot en metallyta, utan det ska helst vara plast bakom. Den här antennen, den är vattentät och dammsäker, och det är en bra antenn tycker jag för fordon och apparatskåp, och prislappen är också riktigt attraktiv. Vill du veta mer om den här antennen så hör av dig till oss på 08 659 4300 eller titta på vår hemsida www.induo.com.